min rumpa, Maja! Tja! Nu blir det... Tristilltävling! Och idag, vad står det på schemat? Ja, alltså... Alltid när man sitter i skolmatsalen och äter... Och så kommer läraren Ulla-Karin förbi. Och man tänker, hon är ju inte den roligaste människan på den här jord. Nej. Och då, bara man känner, kan inte jag bara få ta min tallrik? Och bara... Rakt nej, oj. Bara kasta lite mat liksom. Yes. Så idag ska vi alltså köra... Matkrig! Woo! Och ammunitionen de tävlande har tillgång till är... Oj då!
middag. Vi har nu kontrollerat den rena ytan på våra tävlande. Yes. Och vinnaren är... Emil Johansson! Yeah! Kram! Nej, kramkalas! Aldrig livet! Mm.